Hej och välkomna till en ny video med mig, Pistafanitia. Idag ska jag öppna lite paket, för jag har handlat på Amazon. Så står det inte Amazon på den. För jag har handlat på Amazon. Och nu ska vi ta och öppna mina paket och se vad det var jag har handlat egentligen. Men detta är del två. Del ett av den här videon brukar jag spela in utan ljud. Så här kommer en voice over på den delen. Hej och mycket varmt välkomna till en ny video med mig, Pistafan. Detta är då en dubbning av min video där jag spelar in och öppnar paket. Jag har köpt på Prime, Amazon Prime, och jag ska öppna de här paketen. Och jag är ju inte sån som öppnar paket, utan här, jag tittar in i kameran och ska berätta för er att jag har köpt paket. Okej, okay. Så jag använder en sax för att öppna paketet, och då drar jag bara saxen längs med sidan. Rich, puff. Oj, man måste göra på andra sidan också tydligen. Det hade jag inte aning om. Drog lite grann. Tejpen gick inte helt upp. Typiskt bra tejp att inte gå upp helt. Någonting jamar vid sidan av. Det strunt jag i. Vad hittar jag i? Jo, jättemycket papper. Oh my god, så mycket papper. Sa jag, kanske. Och sen så tittar jag ner. Åh, vad är det här? En liten låda. Jag har ingen aning om vad som skulle kunna vara i den lådan. För det kommer inte jag ihåg att jag har köpt någonting som är i den storleken. Spännande. Men här är en låda som jag faktiskt vet vad det är någonting i. Men det kan vara så att den lilla lådan hör till den här större lådan. Och det här är då ett mount som jag har köpt för att sätta på bordet. Typ detta bordet som ni står på. Så att ni kommer lite närmare mig istället för att ni är på en tripod som ni är på i dagsläget. Försöker jag förklara här. Medan jag istället för att packa upp bara säger det. Och här är ett pussel. Ett unicorn-pussel. Och det har jag köpt för att jag hade tänkt att måla över detta unicorn-pusslet med typ en annan färgbild. Någonting som jag målar helt enkelt. Men jag är rätt dålig på att måla. Det kan också vara så. Eftersom att det är en unicorn så kanske jag ger den till min brorsdotter. Det får vi se. Ställ den här borta så länge. Så jag ganska säker på. Här är något roligt. En IDE-kabel för gamla hårdiskar. Jag vet inte ifall det är gamla datornördar som jag är. Men om ni är det, då kommer ni känna igen den och tänka, oh, vad retro. Så här tjocka kablar hade man till hårdiskarna back in the days. Förr hade man ännu större. Men jag har lite gamla hårdiskar som jag ska kopiera in filer från. Och då behöver jag en sån här gammal kabel. Och det har jag hemma hos min mamma. Men jag orkade inte åka dit och hämta det. Så jag köpte den istället. Och den kostade 80 spänn. Det var ju som givet. Och det var allt som var i den lådan. Tydligen. Okej. Okay. Jag hade för mig att det var mer. Men nu ska ni få se att jag gör någonting. Nämligen. Vi ska börja unboxa. Välkommen till unboxing-delen på videon. Så den här mounten. Struntar jag i först, utan jag öppnar den lilla lådan eftersom jag inte kommer ihåg på det. Men det står small rig på den här, så den hör ju till den större såklart. Small rig plus small rig lika med big rig. Yeah. Och det här är då en liten mount som man kan sätta på själva stolpen av small riggen, så att man kan sätta en ring light eller någonting på själva pinnen, och så har man helt plötsligt två mounts. Man kan också sätta en extra kamera. Och hur man sätter fast den försöker jag visa genom att sätta fast den här på min tumme så att ni kan se. Titta så fint. Och det är inte på tummen jag ska sitta då, utan på mounten. Försöker jag förklara det. Och den här går att skruva på och den är helt lealös. Jag fattar inte riktigt varför. Men det är en liten skruvgrej på mitten som gör att den fastnar liksom på två kulor. Så att det är spännande grejer. Annars var det mest bös och massa plast. Och här nu funderar jag på om jag ska visa att katten har hoppat ner i... Och där såg ni lite popcorn också. Mm, gott. Men så vi upptäckte att kameran satt ner fast. Kolla här, katterna håller på. Och så är det alldeles mörkt. Skruva upp ljuset, Staffan. Gör det. Do it now. Så att vi ser katterna ordentligt. Guds skull. Nu skruvar jag åt fel håll. Och sen så skruvar jag så att det blev ljust. Oj, vad ljust det blev. Så där. Här är katten... Jag heter hon Foxy. Och bakom Foxy så ser ni då Liljan heter hon. Här ska vi se. Nu ska jag unboxa den här small rig
pinnen. Och här kan ni se lite grann hur det ser ut i bakgrunden. Jag har lite tvätt och jag har massor med disk som står där. Och den här var ju fancy med en liten påse som den ligger i. Wow, vad fin. Det kan man ha och lägga tältpinnar i. Jag är helt säker på att jag sa under tiden jag spelade in detta. Perfekt. Jag har en ringlight, jag har popcorn och jag har en blomma. Och så ser det ut. Åh, titta vad fin. Nu har jag packat upp den här pinnen. Och här är då själva mounten man ska göra på kameran på. Lite synd att det inte är en quick mount. Och nu ska jag byta ut den här. Och det är ju kul att ni får se hur smutsig min bänk är. Och här ligger en strumpa också. Och där är en liten förpackning som ligger i vägen. Ja, jag ska packa upp en grej till. Jag har fått en grej till. Ja, det var ännu fler tillbehör till den här mounten. Som man ska sätta uppe på. Smidig med en kula i, så skruvar man åt den så sitter den fast. Jättebra om man vill liksom ändra på den lite grann. Och här skruvar jag. Jag är rätt säker på att det inte lät så. För att den här var jättetyst. Och skruvar på. Och sen så fick jag med en liten plupp extra. Som är... Ja, den kan man sätta på högst upp om man skulle vilja göra det. Och det är precis sån plupp som sitter här på den här. Det ser den silvriga där är en sån som liksom man kan sätta lampor och allt möjligt sånt på. Så klämmer man fast där på. Man kan också sätta klämmer och andra smidiga grejer på. Det är ju perfekt ju. Vad skönt att jag har en sån. Och nu tror jag att jag ska gå runt och byta ut stativet till den här stolpen. Så då flyttar jag på stativet. Där ställer vi det. Åh, popcorn ska jag äta sen. Och sen upptäcker jag, oj vad gott med popcorn. Ja, Staffan, tvätta bordet här. Jag har fortfarande inte upptäckt hur smutsigt bordet är tydligen. Men vi låtsas att all smuts är ny. Så nu ska jag skruva på den här lite snabbt. Wow, fantastiskt. Och sätter vi på kameran så ser det ut så här. Okej, så jag skruvar i den i botten. Så att den hamnar på pinnen. Och till vänster har ni mina popcorn. Till höger har ni min Google... vad heter den? Google Hub heter den inte. Google Hub är den displayen. Men om jag säger hej Google, spela upp musik, så kommer alla era Google grejer starta musik. Det är ju härligt. Åh, nu är jag tillbaka här igen. Då ska vi se vad det är i det här paketet. Det är roligt, jag beställde för bara någon dag sedan. Trots det så kommer man knappt ihåg vad det är man köpt. Åh, här var flera saker. Mm-hmm. Då ska vi se. Då är det först en kabel. Och den här är då... Ni vet den här IDE-kabeln som jag köpte. Detta är typ samma sak, fast USB. Vilket... Varför köpte jag två, Staffan? Jag vet inte. Men, det var tur att jag gjorde det. För att igår när jag kopplade in IDE-kabeln så visade det sig att kontrollkortet som jag hade inte fungerade i Windows 10. Så att, vilken tur att jag köpte den här. Sen har jag köpt en USB-hub som jag ska sätta i min skärm för att kunna sätta minneskortsläsaren i från denna. För den här USB-hubben såg väldigt smidig ut. Den ser ut så här. Jag fläcker upp här lite snabbt. Så ser den ut. Och det, då tänker ni, det är ju en vanlig klassisk. Men här på ovansidan har den en USB. Så då kan jag sätta minneskortsläsaren till kameran. Stående så här. Och så kan jag sätta i minneskort. Perfekt. Sen har jag köpt lite kartongpapper. För det är bra att ha. I 300 gram. Vilket är ju bättre än bra. A4. Jag hade för mig att jag köpte mindre. Paket nummer två. Eller ja, det är ju paket nummer tre. En kattskrapa har jag köpt. Och nu är ju den här kattskrapan precis så som jag hoppades att den inte skulle vara. För den är gigantisk. Och den såg mycket mindre ut. Den såg ut att vara halva den här storleken på bilden. Han tyckte den var okej. Här har jag köpt någonting väldigt spännande. Detta är då dubbelhäftande kork. Som man kan sätta upp och man kan skära ut och man kan typ måla och göra någonting. Luktar bara lim. De ska vi göra någonting roligt med. Det blir nog pyssel någon gång. Sen har vi en mystery bag.
Vad är det? Oj, det här är ju spännande. Det här är då ett underlägg till katterna. Och den här trodde jag var i hårplast. Så det var ju en surprise. Spiller jag ut på små liven. Men jag spiller ännu mer. Fick ju inte plats som jag hade hoppats. Okej. Okay. Åter till öppnandet. Paket nummer X, Y, Z. Ah! Kolla här! Det är precis en sån som ni sitter fast på redan. Fast en annan variant. Av ett annat märke. Den här väger nog mer än vad den andra gjorde. Den har inte lika lyxig påse som de andra hade. Oj, och den har lite mer. Ja, lite mer fladdrig, va? Men den här känns faktiskt stabil. Tanken är egentligen att den här skulle varit här. Och den som ni sitter på skulle vara på mitt skrivbord. För jag tror att den här är bättre här. Som extra pinne. Den här pinnen är smidigare. För att den här har en fast sån här. Den andra har en liten rörlig variant som är mer gjord för en sån ring light. Så den ska jag ha in i datorn istället. Och på tal om light. Vad är det här, Staffan? Det är en stor lampa. Som jag tänkte sätta i taket där precis ovanför mig. För att få extra mycket ljus. Och det ska vara jättelätt att sätta upp, står det. Och man får med fjärrkontroll till. Toppen! Det är sista paketet. Och det här paketet. Om det är det jag tror att det är. Jag har två saker att ge mig. Okej. Först och främst. Så är det den här. Den här kan jag inte visa vad det är för någonting. För det är. Det är en födelsedagspresent. Så att, ja, kul att den kom. Och sen det här är då ett vakuumpackat paket med tvättpåsar. Och när jag öppnar detta, vad händer då? Detta är då en tvättpåse som är storlek jättestor. Det är två stycken. Så den kan man stoppa in en hel jacka i. Och köra i tvättmaskinen. Vilket jag tyckte verkar toppen. Så den köpte jag. Så det är allt jag köpt på Amazon. Köpte ni någonting på Amazon under Spring Sale? Jag köpte inte ens detta för att det var Spring Sale. Jag köpte bara för att jag skulle köpa grejer. Jag tror ingenting var på Spring Sale till och med. Bara råkar vara samtidigt. Jag är inte sponsrad av Amazon heller. Bör jag också säga kanske. Men ja, annars får ni ha en superhärlig dag. Tack så mycket för att ni har kollat på den här haulen. Jag hoppas att första delen blev lika bra som den andra delen. Och lika hetsig. Nu har jag extremt mycket papper som jag måste göra med. Ha, det är så bra. Hej då!